Jailbreakers här! Idag så kör vi jailbreak igen! Ja! Och vårt mål är att råna museumet! Ja! Och vi måste säga ett viktigt meddelande om det. Vi har skapat ett nytt account för Gameboys. Som heter... Gamemakers IT. Ja! Vi sätter länken... Eller... Nej, det går Nej. Inte att sätta länk. Nej, just det. Jo, det går nog. Vi får se vad som blir. Ja, men... Men... Då kör vi! Ja, vi ska råna banken. Vi börjar med att gå Vi börjar med att hoppa! Nej, du kommer dö. Åh, en rutschkana! Du kommer dö. Åh, rutschkana! Det går ju faktiskt att åka rutschkana. Fast man tappar lite för mycket liv. Vadå? Åh, gud vad mycket liv du tappar. Jag har knappt tappat Men du körde en annan väg. Den där är jättesnabb. När man åker ner här och så kommer man... Filbok till pulka. Ja, fast jag det är ju vinter nu. Det är verkligen vinter. Oh my god. Det är inte så att det är 30 grader ute varje dag. Ska jag dra ett skämt? Nej, inte. Jag menar, ska jag säga ett skämt? Vad är världens sjukaste skämt? 40 graders feber. Den här då. I vilken del av huset är det varmast? Jo, i hörnen. För där är det 90 grader. Gud, det är en polishelikopter. Vad är en rappares favoritmat? Chicken Mac Wrap. Ja! Finns det pizza i Japan? Ja, pannpizza. Japanpizza. Vad heter IT-konsultens saga? E-mail i Lundeberga. Vänta, är det svårt bilen? Svårt bilen. Kan du ta den? Det kommer jag ta. Här kommer pass. En driver. Han har lockat. Nej. Det kostar... Polis! Polis, potatisgris. Jag kollade på din skärm så jag märkte ingenting. Jag ska bara... Vända. Puncha. Eller man får inte... Gud! Kolla vilken bugg jag fått till, Filip! Nej, inte längre. Riktigt bra bugg. Jag kan bugga mig genom fallet. Och vem var det som satt fast i fängelse? Fili, jag menar Gameboy 2 och Gameboy 1. Molly, jag ser dig! Hej Fili! Hej, vi är grannar! Jag menar, vi är grannar. Okej, hitbox. Ja, vi är grannar. Vad är vi? Ja, i spelet. Jag har i spelet. Vi är typ grannar också. IRL. In real life. För de på mitt Nordtalas. Nej, det var ingen Nord. Bacon här är bättre än noob. Och jag tycker inte de är noobs. De är bara nybörjare. De har inte kört Roblox förut och de vet inte hur man... De vet inte hur man redigerar sin gubbe. Typ. Det är sant. Där hörde ni någonting. Ni är inte noobs, de som har hår som bacon. Hashtag rusta på... Hashtag noobs är inte noobs. Jag tänker ta en keycard av en noob. Nej, jag menar bacon här. Precis. Hashtag noobs är inte noobs. En helikopter! Skriv det i kommentaren. Jack. Nej, det är någon som sitter där. Filip. Jag sitter på helikoptern! Jag blev just tagen av samma tjej som förut. Vart är det? Jag är i sewers. Sitt i fängelse. Snälla, bugga mig igenom. Ja, jag buggade mig igenom. Badimo-gruppen, fixa inte den här buggen. Au! Men Filip, vad gjorde du för svanhopp? Oj, hur kom du dit? Jag satt ju i en helikopter. Ta en bil. Köp den där 4 passenger. Nej, det tänker jag inte. Den är dyr. Jag har inte råd. Jag har 8000 för att jag aldrig brukar köra. Polisen jagar mig! Jag är så rädd! Han kommer inte ens hinna ta mig. Synd om dig! Du har inte. Nej, han får inte efter. Kom jag in! Nej, jag var jättenära! Vad hände? Det var en som stod här.
Nu får du komma faktiskt. Jo, men jag är på väg ut. Ja, ska du ta klockan här? För jag är... Nej, jag är inte klockan. Jag tar gamla goda sätt. Jag är utanför. Men! Cannon walk. Molly, jag är utanför. Nej. Du får ta den här. Han är ler elpistol. Ja, men han elpistolade mig och sen så fick jag handbojor. Alltså, jag fattar inte varför han handbojade mig. Jag hade inte gjort någonting. Jag tänker ta pistoler. Jag kommer snart. Tänker du ta pistoler? Ja. På criminal base. Så att jag kan skjuta. Ja, ska jag köra in? Varför får jag sitta i fängelset? Molde, ska jag köra in i polisstationen? Jag har ju, man kan göra det om man har gas fortfarande. Ja, men allvarligt, gå till fotbollsplan bara. Okej. Okay. Ja, du menar så? Ja, ska jag köra över muren. Men hoppa. Vi får hoppas. Jättebra. Gud vad segt. Jag är bättre. Jaha, vad har du för skämt? Inget. För det var ett skämt. Ahahaha. 40 graders feber. Och han som kom på den hette... Noel Hedlund. Sack. Ja, han hette inte sack. Men vad tror du, Molde? Vet du inte att han heter? Åh, det är så varmt nu. Även om det är vinter. Det är ju vinter. Jag behöver... Kan du pausa? Okej. Vi återkommer strax. Och medan Filip är på toa så kan jag säga att ni har väl inte... missat våra andra videos. Glöm inte att trycka på gilla-knappen, dela-knappen så att dela till era kompisar och alla ni känner och prenumerera-knappen och notisklockan. Så glöm inte det. Glöm inte det. Du kan börja. Så då är jag tillbaks. Ja. Ja. Ja, jag passade på att rymma medan Filip var på då. Det bör du inte... Vadå? Det är ett ställe som alla får på. Men det behöver ju... Det gör väl inget. Ja, just det, på Roblox. Mm. Det är ju vinter nu så det är iskallt. Nej, han tog fast... Och då you cannot lock your car here. Måste jag åka iväg? Oj. Men seriöst, jag blir ju tagen hela tiden! Det gör man. Och jag glitchade mig ut. I hate this game. Ta inte illa upp vad Dima säger mot dem. Alltså, det är bara... Vad Dima säger? Bad CC. Ja, jag vet. Inte vad Dima säger mot... Vänta, vart du tagen? Ja, lite finkan. Okej. Okay. Jag försöker bugga mig ut genom gallret, men jag buggar mig in i väggen. Snällt. Okej, okay, vart har vi dig? Mig? Ja, vart har vi dig? Jag är här. Varför krålar jag? Någon här? Ja, där. Vart är du? Jag är här. Då där. Jag har upp. Ja, jag är uppe. Se till att hjälpa oss att nå 40 prenumeranter. Ja. Och 50 prenumeranter så kommer vi bli en överraskning. Vart är du? Jag är här inne. Vart är du inne? Här inne. Visst är det. Nej, jag är här. Men vart hus? Jag är här ute. Oh, main building. Molde, kom då. Ja, kommer. Ska vi ta gamla goda sättet eller sues? Det gamla nya sättet. Gamla nya sättet, okej. Okay. Visst är det ett bra namn? Ja, det är jag som är Björne. Jag tar sues. Inte sponsrat av Björne. Det var det jag tänkte jag. Hej, kan du upp? Aj. Går det in? Oh! Wait on me. Vänta, jag ska moonwalka.
Brum, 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 brum. Ska man åka? Nej! What? Alltså jag blir tagen hela tiden! Nej! Nej. Vi blir tagna hela tiden! Ja. Det blir jag hejar Terminator Crack! Det blir nog inget bankrån idag. Vi ser en gång. Och alltså, jag tänker om vi blir tagna hela tiden. Då får vi göra en ny video. Åh, jag glitchade mig ut igen. Filip, vänta på mig. Vart är du? Jaha. Han dör. Kom. Aj. Så. Kan inte Filip spela i skärmen någon gång? Jo, det kan han. Om man vill. Berätta, berätta, berätta. Det är så himla kallt här. Det är ju vinter nu, Filip. Ja. Jag fryser ju verkligen ihjäl. Det är så kallt. Det är iskallt här inne. Aj, alltså de springer in i mig så jag dör. Kommer du? Ja, men det är så många som springer in i mig. Just det, förlåt om vi har dålig ljud i denna video. Kom vi, Molde. Ja, som jag sa, förlåt om vi har dåligt ljud i den här videon. Jag har inte headsetet på mig just nu, därför att vi spelar in hos Filip. Du glömde. Ja, jag glömde ta med mig det. Olle, kom nu! Spring mot en bil! Men ni får nog höja volymen om ni vill höra oss bra. Som vanligt. Nej, vi ska hjälpa dig! Vi ska hjälpa dig! Vänta, Filip! Ja. Det betyder... En polis är här. Akta dig! Alex, play! Jag har en bil! Nej, nej! Aj, jag sprang in i en pedare! Det finns. Nej, han tog mig, Filip! Ingen tar honom. Nu! Ja! Kom! Nej, nej, nej! Han var precis där! Hjälp, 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 hjälp! Nej, nej! Jag kan inte resa mig upp! Filip, hjälp mig! Nej! Ah! Tusen. Ah, vilket äventyr! Vi kommer nog inte råna något, känns det som. Ah. Jag blir tagna hela tiden. Okej, vi gör ett sista rymningsförsök. Sen... Oj, shit. Borde vi ladda upp videon? Va? Borde vi ladda upp video? Vi laddar upp videos vi gör. Åh, hej Molde. Du fastnar med huvudet. Jag vet. Nej, jag kommer bugga mig in i väggen. Ja, kommer. Nej, det gjorde jag inte. Skönt. Kom. Ser ni vad coola solglasögon jag filpar? Ja. Fast de får man ju från början när man startar. Ja, det får man. Gratis. Se till att kolla på mina banor. De kända banorna jag har gjort, det är Zombie vs. Military och Magiliacs Memories. Men kan du hålla... Vi körde du och Filip. Du sprang precis igenom mig. Just det, ja, vi körde du. Kom nu. Vi gör en du. Vi går inte i klakorna. Då tar vi det gamla goda sättet. Ja, vi förstör. Vad ska vi förstöra? Jag menar, vänta, börja inte puncha än. Jo, men jag har inte kommit dit än. Jag kommer inte in annars. Man kan liksom bugga sig, liksom så här klättra på de här stråna då. Okej, Filip, nu kan du börja puncha. Vad gör du nu? Jag fastnar med huvudet. Du sa ju att du ville bugga dig in igen eller något. Så, nej. There you go! Nej, polisen har det. Fort, spring! Hur då? Nej, jag är här. Vi gömmer mig här så länge. Men come on, kom! Ja, men jag gömmer mig utifrån att polisen kommer. Jag har en bil här. What? Jimmy the Shark 290. Me too. Ska vi accept? Gör det senare. Nej! Polis! Polis, polis, boop! Han sitter i din bil. Vart tog han vägen? Han hoppade av. Alex, play.
Han följer efter mig, Järnmolde. Han märkte mig inte. Jag har det bra här. Då. Kan vi komma och hjälpa till? Jag har det bra här. Men hjälp till allvarligt. Jag ska försöka, men jag kommer bara sitta. Han kommer bara ta mig. Ja, men ändå. Hej. Åh, tjuv, Filip, det är två poliser. Ja, nej. Filip. Nej. Ja, ja, det får vara, vi har kört i en kvart nu. Så det får allt för dagens avsnitt. För dagens video. Vi ses. Vad händer med min bil? Vi ses i en annan video. Vänta, vi gör en specialavslut. Där vi står bredvid varandra. Som i början. Jag vet, den här videon har varit konstig, men ändå. Kom, Filip. Vänta. Jag sitter fortfarande inne här. Nu. Så. Jag glömde att säga hej till YouTube, men nej. Vi ses i ett annat avsnitt. Glöm inte att trycka på prenumerationsknappen, disklockan. Likea. Gilla den här videon och dela till alla era vänner som ni känner. Och skriv fina kommentarer. Ja, skriv kommentarer. Fina. Fina kommentarer. Så ses vi i en annan video. Hej då! Vadå? Inget, inget. Du ska också hoppa. Jaha, skulle jag. Hej då! Hej då!